Hej, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en kort video för att visa hur man kan använda rättningsmallen, eller bedömningsmallen, för kursdiagnoserna i matte 2, 2b och 2c. Du kan hitta allt det här på kursplanering.se. Om du söker på typ kursdiagnos här så kommer du säkert fram till rätt ställe förr eller senare. Men du kan också komma ihåg den här URL:en. /kursplanering.se/avsnitt/kursdiagnos matte 2, så kommer du fram hit. I alla fall, här finns det massa grejer då. Till exempel kursdiagnoserna finns här länkar till. Två olika versioner. Och så finns det ett kalkylblad med rättningsmall. Och här finns det förresten också en kursdiagnos med typ 60 frågor istället för 30 som är anpassat för 60 minuter. Sen kan jag säga att de 60 minuterna räckte inte riktigt för mina elever i alla fall. Men man har ju begränsad tid i livet i allmänhet. I alla fall, här är ett kalkylblad med rättningsmall. Klick. Det är ett Google-dokument och om du har ett konto på Google eller så kan du ta den här mallen. Du ska inte vara redigeringsbehörig i den här. Jag kan inte skriva någonting just nu som du ser. Men jag kan kopiera den här. Make a copy. Och sen kan jag kalla det här för kursdiagnos matte 2b. Min egen kopia eller någonting. Där. Så finns den i din Google Drive och du kan göra ändringar med den här som du vill. Det är ju fantastiskt bra. Här finns det två stycken exempel elever ifyllda som liksom ska visa lite grann hur man kan använda den här. Så kan jag göra en till elev här. Det här är min elev Testor heter han. Och då kan jag liksom bläddra i resultatet för Testor och kolla. Han har svarat 6 på första uppgiften. Och då kan jag kolla hur han skrev version 1. Jag kan faktiskt fylla i det här nere också. Version 1. I kursdiagnosversion. Jag återkommer till det här nere, men jag skriver det nu ändå. Och här, han skrivit version 1. Här står de rätta svaren uppskrivna. Så jag kan liksom kolla. Eller han skriver en 6a, det låter bra. Får han 1 här. Minus 8, låter bra. 4, det låter inte bra. Här får han en 0a. Han har skrivit 25 minus 2t. Låter bra. Så står en liten grej här. Det är en kommentar. Det står endast halvt okej om h lika med t saknas. Men det har han med här. Annars hade jag skrivit då 0,5 här istället. Men det gjorde inte. Och sen så har han knasat till de här k-värdena och m-värdena. Så han får en 0 här. Och så vidare. Sen kommer ett streck. Det betyder här är sidbrytning. Eller här kommer nästa sida i diagnosen. Så blir det lite lättare att hålla reda på det. Kan man fortsätta med det. Och sen när man har fyllt i massa saker. Och 11 är lite mycket. 1 eller 0 ska det vara, annars blir det knasigt. Om eleven inte svarar på någonting så föreslår att du lämnar det tomt. Så kan du skilja felaktiga svar från saker man inte har svarat på alls. Fylla i. Så kommer man ner hit. Då kan du få automatisk summering. Om du tar de här summa grejerna. Ta därifrån ner hit. Kopiera det. Kopiera. Ja. Precis, Ctrl-C är inte så dumt för det. Och sen Ctrl-V, klistra in. Jag gör det här långa vägen ändå. Så får jag öppna här ändå, tack. Då säger den totalt sett 8 stycken korrekta svar. Och så säger jag om du anger vad det är för kurs, 2B eller 2C, kan du få en procentandel på det här också. Tänk jag skriva 2C här till exempel. Ta den och summerar ihop och säger att det är 19% av alltihopa. Och vi kan säga 30% av alla de jätteviktiga frågorna. 0% av de viktiga och så vidare. Här nere står det hur det är fördelat på de olika avsnitten i kursen eller i kursdiagnosen. Det är inte säkert att din kurs är uppdelad på samma sätt som kursdiagnosen förstås. Och så kan eleven, eller så kan du se vad eleven behöver träna på och grejer. Så, det är väl det. Om du använder det här så får du jättegärna höra av dig till mig efteråt. Och skicka en länk. Du kan gå in på share här. Och dela det här med johan.falk@rudbeck.se. För då kan jag föra lite statistik över hur det här fungerar och sådär. Det vore jätteschysst om du gör det. Du måste inte, men du får jättegärna. Du kan mejla mig och berätta på annat vis också om du tycker att det här verkar knepigt. Så, är det med det. Hoppas det var kul. Vi ses i en annan video. Hej då!